korten. Hej och välkommen. Idag är jag med mig Jens från Outnode och Ida från Garmin. Välkommen. Tack så mycket. Och som vanligt, skriv gärna var ni sitter och tittar på någonstans. Det är alltid roligt att se om vi har hela Sverige med oss och kanske utlandet som vi har haft flera gånger. Vi har ju haft en live-shopping innan med dig, då var inte jag med. Nej. Den finns att hitta om man vill titta på gamla produkter. Idag kommer vi ju gå igenom nya produkter bara. Men som sagt, är man sugen på att titta om de lite äldre så går det bra att hitta. Lite kort, vad är det vi ska göra idag? Ja, alltså som du sa, förra gången så gick vi igenom alla produkter, alla klockor som vi har. Mm. Så det blir ju ganska mycket information så. Idag har jag tagit med mig bara nyheter. För vi har ju lanserat väldigt mycket nyheter bara de sista veckorna. Jag vet. Och det är extra kul för att det är inte bara inom en kategori utan vi har liksom inom den breda kategorierna lanserat flera olika klockor. Så de tänkte att vi skulle gå igenom idag. Ja, superspännande. Det ser vi fram emot här. Som vanligt, ställ frågor. Ställ mycket frågor. Och vi har ju sagt innan att vi gillar hjärtan. Jag brukar säga det, du kanske sa det sist med. Så skicka gärna lite hjärtan till oss. Produkterna ser man uppe till vänster som ska vara här. Och så finns en galge någonstans lite längre ner där man kan klicka och se alla produkter om man vill gå tillbaka eller sånt där. Nog om det. Var ska vi börja? Ja, jag tycker att vi börjar på den här hållet då. Och vi börjar på de lite enklare klockorna och så går vi uppåt till de mest avancerade. Det är ju rätt att bygga upp spänningen lite. Ja, men precis. Och det är ofta så att ja, men det jag märker är att många kanske egentligen väljer en för avancerad klocka eller väljer en klocka med fler funktioner än vad man egentligen behöver ha. Och det kan vara onödigt att lägga mer pengar än vad man egentligen behöver lägga på en klocka. Det kanske blir krångligare också. Det blir också krångligare, absolut. Så jag tänkte vi skulle börja med att titta på Vivo Move Sport. Mm. Som vi lanserade för några veckor sedan. Och det här är ju en, ja, men, alltså det är en wellness-klocka. Den har inte så många avancerade träningsfunktioner. Den ser ju ut som en vanlig klocka. Ja, men precis. Nätt och fin. Alltså den har ju analog, den är tänkt att vara som en analog klocka med analoga visare, men sen så har den en liten skärm där nere som dyker upp då när man behöver använda de här funktionerna. Och den manövrerar man genom att svepa med fingret och dubbelklicka när man ska in i funktionerna. Och det är ju supercoolt för visarna går rakt ut så man ser liksom skärmen utan att de stör där. Ja, de flyttar sig när man använder den. Tillbaka. Ja, den är inte tillbaka. Och den här klockan har, precis som de andra och med mycket fokus här då, hälsofunktioner. Mm. Alltså många eller alla vill ju gärna mäta hur man mår. Man tittar på stress och puls och sömn och antal steg och sådär. De här grundläggande hälsofunktionerna som är väldigt viktiga. Alltså för absolut. Att veta att man mår bra, att man rör på sig tillräckligt och att man sover tillräckligt och så vidare. Och det har ju den här klockan. Så det här tycker jag är ju för dem som kanske vill komma igång och röra på sig och se till att de ändå har ett aktivt liv. Ja, precis. En klocka för alla skulle kunna ha en sån här. Jag bara mäta, precis som du sa, hur man sover, hur man mår, får lite indikationer på vad man ska göra eller inte kanske. Ja, men sen har den ju också då aktivitetsprofiler i sig så du kan alltså mäta. Du kan mäta när du går, när du springer, när du cyklar och simmar i bassäng till och med. Mm. Och då startar den aktivitet i klockan så den mäter tid och distans. Mm. Nu har den ju ingen GPS i sig. Och det kan vara en fördel för att då får den lite längre batteritid. Och lite tunn, den är ju den tunnaste som jag redan sett. Men eftersom att man vill ha GPS i den så har vi gjort en lösning på det där man använder GPSen i telefonen. Mm. Så att den pratar med din telefon och så använder den GPSen och kan då räkna distansen. Ja, smart. I klockan. Ja, så att den är väldigt fin, väldigt nätt. Finns, jag gillar ju de här ljusa med guld och sådär. Men det finns också såklart svarta. Det finns typ klassiska alla de här. Svarta. Finns alltid svart. Men det är väldigt trevligt. Och just för de som inte vill ha, jag kan tänka att det finns de som inte vill ha en blaffig sportklocka så här, och den ser ut som vilken som helst. Ja, visst. Ja. Så den är nätt och snygg och har ändå mycket fokus på hälsa. Första frågan från Magnus här. Hur hittar man enklast längre armband eller vad man kallar? Jag gissar att det är någon med
muskligare armar än vad jag har, precis. Och kanske du med. Ja, de flesta av våra armband finns faktiskt i olika längder. Mm. Men framförallt så finns det väldigt tydligt på vår hemsida, så kan man se exakt till vilka handledsstorlekar de olika banden och klockorna passar. Mm. För jag vet att har man väldigt kraftiga handleder så kan det vara svårt med de minsta klockorna att få ihop det. Liksom. Men då går det att hitta en lösning på det. Ja, det finns ju andra armband man kan köpa till, och de flesta finns även i extra långa längder. Då. Mm. Ja, men det finns det information på. Det tror jag även finns på er hemsida faktiskt, att man kan gå in och kolla på det där. Yes, det ska det finnas. Ska vi titta på nästa modell då, är det den, Jens? Ja, då har vi lanserat en ny som heter Venue 2 Plus. Och det här är en fortsättning på vår tidigare Venue. Mm. Venue 2 för den delen också. Men plusset är det nya då. Och den här klockan har ju då en AMOLED-skärm. Och den har då, det är en pekskärm dessutom. Och tittar man här så är den otroligt krispig. Kolla noga på den, för den är superfin. Den är krispig. Ja. Och den är väldigt lätt att hantera, den här klockan. Genom att du använder pek. Och sen har du även knappar. Så att du kan använda knappar också. Mm. Och för på den innan var det inga knappar. Nej, då är det bara pekskärm. Så väldigt krispig, bra skärm. Och lite mer avancerad än vad den är. Den har ju GPS i sig till att börja med. Så man behöver inte ta med sig telefonen för att mäta avstånd. Behöver du inte göra. Och när vi nu ändå pratar om telefon då, så skulle jag vilja berätta om egentligen den smartaste funktionen på den här. Låt höra. Det är att man kan svara i den när telefonen ringer. Det hände mig för ett tag sedan att jag var ute och gick jättekallt. Jag hade klockan på armen, telefonen i fickan, och så ringer mitt barn. Jättesmidigt. Då svarar jag i klockan och jag kan prata i klockan och lyssna vad han säger. Det är supercoolt. Mm. Väldigt smart. Då måste du ha telefonen med dig dock såklart. Men ny funktion för oss. Jag vet att det finns i andra klockor, men för oss är det nytt att man kan svara i den då. Och den är ju väldigt, den är ju elegant, och skärmen är ju magisk, måste jag säga. Ja. Återigen. Nej, den är ju trevlig och lätt att läsa av. Sen har ju den här då lite fler aktivitetsprofiler än den enklare också. Mm. Så att nu kan du ju då till exempel, ja, men du har fler styrketräning, hitpass, du kan åka längdskidor, mäta med den och så vidare. Mm. Så fler aktivitetsprofiler i den. Får jag kliva upp i... Ja, den är lite mer avancerad. Och sen så när vi då pratar om utseende så... Ja. Precis som vi frågade om armbanden där, så är det lite kul för att man kan ju byta. Väldigt enkelt. Åh, det var superlätt. Det är jättelätt. Så jag tycker att det är kul att kanske ha något färgglatt när man tränar. Man kanske vill ha ett vitt på sommaren. Sen kanske man vill vara lite stiligare i styrelserummet på jobbet. Ja, det var ju sånt jag skulle ha när jag går på styrelsemöte. Ja, man vill vara lite mer diskret kanske. Så kan man sätta på ett svart eller ett grått armband istället. Men det är ju jättekul, för då får man ju ny klocka på sätt och vis genom ganska små ändringar. Ja. Och lätt var det att byta också. Ja. Finns denna i fler färger, och då tror jag man tänker väl hela själva den vita klockan och inte bara armbandet. Ja, precis. Jo, men det finns ju alltid en svart variant. Mm. Och sen ser du den vitguldiga, och sen så tror jag att det finns en lite gråaktig variant på den också. Mm. Men det kan man ju se på er hemsida. Precis. Vilka färger den finns i. Och sen alla armband, det blir ju oändligt många möjligheter att ändra färg här. Ja, då kan man kombinera precis som man vill. Ja, schysst. Så den har ju också då lite, ja, men lite längre batteritid, den är lite större, så det blir lite längre batteritid. Så om du använder den i vad vi kallar för smartwatch-läge så är det en dryg vecka. Men kör du mycket aktiviteter, alltså springer och cyklar och mycket så skulle jag säga att den räcker i alla fall kanske i 4 dagar innan du behöver ladda den igen. Ja. Så om man har GPSen igång lite mer då eller inte? Ja. Precis. Så den är väldigt trevlig, och den har ju också en funktion som heter Music. Mm-hmm. Alltså att du kan lyssna på musik i den. Mm-hmm. Och då behöver du inte ha med dig din telefon. Nej. Utan då kan då får man välja om man ska med sig telefonen och prata eller om man ska lyssna på. Ja. Ja, eller så kan du ha telefonen med dig, men du behöver inte ha telefonen med dig. Jag använder det väldigt mycket på gymmet, för jag har med mig telefonen när jag springer, men jag har aldrig med mig telefonen när jag på gymmet, för då har man liksom inga fickor kanske. Ja, precis. Så då tycker jag det är perfekt, för då laddar jag ner min Spotify-lista offline i klockan. Och sen så kopplar jag till mina trådlösa hörlurar och så kan jag lyssna på musik. Så bara in i bubblan och in köra. In i bubblan och pumpa muskler. Ja, schysst. Mm. Ja, men det är ju smidigt. Ja. Jättebra. Så väldigt mycket bra funktioner i Venue 2
plus. Det också är lite sådär, ja, men elegant. Ja, men den är fin. Eleganta hörnet där. Ja, ja, visst. Den funkar så bra som en vardagsklocka. Mm. Den, man känner sig fin när man bär den. Helt klart. Ja, ska vi gå vidare på nästa? Ja. Och då, vilken är det? Ja, men då tänkte jag att vi skulle plocka in Instinct 2 här. Som är den klockan som vi lanserade allra senast för bara ett par veckor sedan. Yes. Och vi har haft en Instinct-modell innan, men nu har det kommit en som heter Instinct 2 och då har den kommit i två stycken storlekar. Så den som jag tagit med mig idag, det är den som är small, som är lite mindre. Men den finns alltså fortfarande i den andra storleken också. Seniora som inte ser så bra behöver ja, som behöver större skärm. Men det här är en, alltså en helt fantastisk klocka. Den är hållbar, det är så här militärisk standard på den. Så att du kan, ja men det... Den tål. Den tål, du kan ramla på din mountainbike och den klarar det. Det är en sån jag behöver då. Ja. Och den ser ju lite mer, ja men den ser ju mer rough ja, men den och tuff robust, ut sådär. Den är robust, är den, ja. Absolut. Och den har också ett stort innehåll. Den har väldigt många funktioner. Jag skulle säga att den liksom snuddar på de här mest avancerade, men den ligger fortfarande i prisklass med de lite enklare. Mm. Och då är det så att den är ju monokrom fortfarande, så att den är liksom enklare skärm så. Men den har ett stort innehåll, bland annat så kan du ju mäta simning i öppet vatten. Det gör inte de enklare, de mäter ju bara i bassäng. Ah. Du har höjdmätare, kompass och barometer i den. Det måste ju militärerna ha. Ja. Ja, det måste de ha. Men det gör ju också att du får betydligt mer data. Alltså du kan mäta fler saker och det blir lättare att navigera med den och så vidare. Fler aktivitetsprofiler också. Som jag sa, simning i öppet vatten. Ja, det är ju häftigt. Ja, och då har, tittar vi på cykling så är det inte bara cykel utan det är även gravel och det är mountainbike. Ja, olika delar av cyklingen. Ja, du har till och med elcykel. Ja. En speciala för den. Det låter något. Ja, kommer mer och mer. Ja, det gör det. Inte minst på mountainbikesidan så använder de ju elcyklar. Hur är det med batteritiden på det? Sa du det eller? Nej, det sa jag inte. Den här har ju, det är faktiskt den klockan som har bäst batteritid om man tittar på smartwatch-läge. Och den här har ju då solcellsladdning. Alla har inte det, men du kan välja att få solcellsladdning på den. I skärmen. Ja, vad häftigt. Funkar den då? Ja. Och då är det så här, väljer du den vanliga storleken ja. Och kör på batterisparläge så behöver du aldrig ladda den här om du inte har på GPSen för mycket då. Så att den här har faktiskt obegränsad batteritid. Coolt. Kommer det funka även i Växjö där det är mulet? Ja, även i Borås. Ja, det ska gå. och även om du inte, alltså även om du använder den så att du inte får obegränsad batteritid så är det extremt sällan du behöver ladda den i alla fall. Och det är ju gött, för det är ju sånt så... man glömmer bort kanske ibland och så har den laddat ut. Nu fick vi en fråga här. Ja. Vad betyder smartwatch-läge? Det tycker jag, jag vågar inte fråga. Ja, nej, åh, det är klart, det var en jättebra fråga. Smartwatch-läge, det är alltså när man inte har på GPS-mottagaren. När du använder den som klocka. Mer eller mindre, ja. Du kan fortfarande så här läsa av sms i den. Du kan fortfarande kolla din puls och sådana saker. Men så fort du slår på GPSen så drar den ju mer. Så ja, det är den som när den ska hitta satellit och det ska processas mycket också och sånt där. Så smartwatchläge, du kan säga att det är liksom vardagsläget när du använder den som klocka till, till vardagliga saker. Då lärde jag mig det också. Ja. Slapp jag fråga. Mm. Härligt. så den här finns också då i många olika färger och olika då varianter med eller utan solceller, olika storlekar och så vidare. Ja, en för alla. Ja, inte. Och vi har dessutom så här special edition, att det finns en special surf, alltså om du ska ha den till surf. Det finns en taktisk om du ska ha den militär. Så att det finns liksom i massa olika varianter. Så det är bara att gå in och spana på er hemsida. Ja, så då... surf lät ju coolt alltså. Mm. Då kopplar du den till kamerorna. Nu, jag vet inte om vi har det i Sverige. Kanske vi har det i och för sig nere i Varberg. Ja. De här kamerorna som filmar surfarna. Ja, vågar. Ja, ja. Så kan man koppla den till, till de kamerorna och så välja då när man vilken vill ha grej. Bilderna. Ja. Så det är häftigt. Oh, nu fick vi en fråga när vi får prata så mycket här. Om man vandrar med GPS, hur länge räcker batteriet? Ja, det beror ju också på då vilken variant du har, alltså vilken storlek du har, om du har solcell eller inte. Så det kan jag tyvärr inte i huvudet. Nej. Men jag skulle säga att du kan ju lätt vandra en hel dag i alla fall. Ja, utan och, problem. Det, jag minns från i varje fall förr när jag hade lite använde de här klockorna när jag var ung.
då kunde man ju ställa in också så att man... så att den inte tar... Ja, den tar inte, om man vandrar så tog man lite mer långsamma punkter. Exakt. Och skulle man springa en tävling så ville man ha hela. Och då drog den lite mer. Ja. Jag gissar att det har inte blivit sämre i varje fall. Nej, utan här har du till och med en speciell sida där du kan hantera batteritiden. Så att du ser... så här, om jag har på det här så blir batteritiden så lång och stänger jag av det här så blir batteritiden så lång. Ja, precis. Så att du kan hela tiden anpassa hur mycket funktioner du har igång. Ja, precis. För ja, att få längre batteriet. Om man, ja, man är ute på fjället och så vidare. Mm. Det vill räcka så länge som möjligt. Ja, men bra batteritid, väldigt mycket funktioner och bra pris. Ja. Så att man får väldigt mycket klocka för pengarna. Vi gillar allt du sa. Tålig. Instinkt 2. Och snygg. Ja, men den är jättefin. Ja, men den är cool i den. Ja, ja. Den blir så här lite personlig. Ja. Jag har sett många, ja men jag ska inte säga bara killar, men jag har sett många så här killar med skön egen stil som väljer en Instinkt. Ja. För att det, ja, då måste jag ha en sån med så jag hänger med i trenderna. Ja, den ska passa dig, Jens. Absolut. Ja. Ja, ska vi kika vidare? Ja, men det tycker jag. Då har vi ju tagit oss fram till de mest avancerade klockorna som vi har. De ser avancerade ut i varje fall. Ja, och det är de. Och då så ska vi prata om vår nya Fenix-serie som vi lanserade i mitten på januari. Och det här är då en efterföljare till Fenix 6. Mm. Den här serien heter då Fenix 7. Det låter ju logiskt. Det låter väldigt logiskt. Och den här finns då i tre olika storlekar. Mm. Så jag tänkte att vi kanske ska gå igenom skillnaderna från Fenix 6 till Fenix 7. För ja, det var precis det vi fick en fråga om här också. Ja, för det är ofta det man frågar så här. Varför ska jag välja en Fenix 7 och lägga de extra pengarna eller ska jag välja... ta en Fenix 6. Varför ska man välja en 7? Det ska då? Du få reda på. Ja. Tittar man på det yttre fysiska så har vi gjort en, det är samma storlekar som tidigare. Det finns alltså en small och så finns det en mellanstorlek och så finns det en som heter X och då är den extra stor då. Ja, precis. Och den heter S och den som är mellan, den heter ingenting. Och sen heter den. Sen heter den X. Ja. Och de här har samma funktioner i sig. Förutom XM, men det kommer vi till lite senare. Mm. Sen finns ju de här olika varianter, alltså du kan välja med eller utan solcell och du kan välja alltså, med avancerade funktioner eller inte. Men det skiljer ingenting storlekarna emellan om man ja, säger precis. Så. Och det vi har gjort här nu då är att, vi kan visa på den här kanske lite tydligare. Då har vi gjort den lite mer hållbar, så den var hållbar innan, men nu har vi lagt metall över hela vägen, även upp på klorna här. Och sen så har vi även satt metallring runt knapparna så att man inte ska råka stänga av eller sätta på medan man utövar sin sport. Sen så är det då som jag sa samma storlek som tidigare men vi har gjort den lite tunnare. Mm. Sen är det här, man vill ha så stort batteri som möjligt men ändå så lite klocka som möjligt. Så det är en liten avvägning där men den har blivit lite tunnare jämfört med sexan i alla fall. Och det är väl ingen tråkig nyhet? Nej, det är ju bra. Vi har fått en fråga här med, jag har en Fenix 5, vad kan man skicka på reparation? Ja, vi tar den frågan emellan då och då är det så här att man ska ju inte skruva i de här klockorna för att om det är så att man skruvar isär den så kan vi inte garantera vattentätheten längre. Så att Garmin själva reparerar inte klockor, sen om det finns någon... tredjepartsmänniska som gör det, det vet jag inte. Mm. Men du kan alltid vända dig till våran support och på supporten så kan man få ett utbytesförslag på att köpa en likadan klocka till ett, jag kan inte de priserna, men alltså det, man kan alltid vända sig till supporten och höra med och få hjälp där. Och det kanske är något som de kan uppdatera eller någonting ibland. Ja, men exakt. Ibland kan faktiskt hjälpen vara närmare än vad man tror. Ja. Sen så har vi då ändrat så att de här har numera pekskärm. Det hade ju inte, eller har inte Fenix 6an. Men då är det så förnuligt att den har både pekskärm och knappar. Mm. Och varför det? Därför att man kanske inte alltid vill ha pekskärm. Alltså när man när det regnar, det är lerigt, man ja men det är full fart, man kanske råkar torka sig eller någonting och så har man ändrat något. Då vill man inte ha pekskärm. Så här är det då alltså pekskärm i de här vardagsfunktionerna, smartwatch-funktionerna. Alltså det är väldigt lätt att hantera den. Men sen när du då startar en aktivitet, då stängs pekskärmen av. Ja. Då är det knapparna som gäller istället.
Jag tycker det är jättebra, men framförallt tycker jag det är bra med pekskärm när man använder kartfunktionen. Mm. Tidigare fick man ju så här, trycka på knapparna för att zooma in och zooma ut. Ah, okay. Och det var väl en sak, men när man skulle panorera var det inte helt logiskt vad man skulle göra. Men nu pekskärmen, då är det bara att flytta med fingret på kartan. Ah, ja. Och så plus för att zooma in och minus för att zooma ut. Ja, det är ju rätt smidigt. Ja. Så det är väldigt bra. Så pekskärm i kombination med knappar. Om man nu tänker så här, jag vill ha pekskärmen igång igen. Mm. Det går, då det kan du välja det. Ja, det går. Ja, ja. Det kan du ställa in. Så, precis som du vill ha det. Coolt. Ja, men det är bra. Mm, det är bra. Och sen då när vi ändå pratar kartor så har vi ju lagt i nya kartor, fler kartor. Alltså finns fler typer av kartor. Vi pratar ju alltså, om åka skidor, pistkartor. Det har även kommit nya längdskidspår som vi har lagt in. Herregud. Och de här kartorna kan man ju då ladda ner fram och tillbaka. Och då gör man det via wifi, så du behöver inte koppla upp den med sladd med datorn längre, utan du laddar via wifi. Nu dök upp en fråga här. Ja, om man går kan det svara. Att svara, alltså prata i telefon i den också då, gissar jag att det är här. Ja, det är nej. Nej. Det är bara Venue 2 som man kan svara. Men du kan ju svara, alltså om du har den kopplat till telefonen och den ringer så kan du välja svara. Ja. Men sen måste du prata i telefonen. Men om du är en bit ifrån telefonen och du känner shit, jag hinner inte svara. Nej. Då kan man svara och sen springa till telefonen ja. Och prata. Det händer mig ibland. Annars kan det ju vara skönt att vara ute och springa och inte prata i telefon också. Jag håller med, men jag tänker kanske mer vardagshändelser. Jag har samma med småbarnen. Ja, precis. Man måste vara tillgänglig. Ja. Så där har vi de funktionerna och också när vi pratar skärm då och batteritid och allt detta, så nytt för det här är att man kan kombinera solcellsladdning och safirglas. Tidigare fick du välja om du ville ha en Fenix med tåligt safirglas eller om du ville ha en Fenix med solcellsladdning. Nu kan du få nu det kombinerat. Både, kan man både äta kakan och ha den och kvar. Den kvar. Ja. Gud vad bra. Dålig jämförelse, ja. Men ändå. Jag gjorde ett försök i varje fall. Så det är också nytt. Och det var väl ungefär det fysiska då. Sen om man tittar på funktionerna så har vi kommit med en ny funktion som jag tycker är superhäftig, som heter stamina på engelska eller uthållighet på svenska. Mm. Har du väggat någon gång, Jens? Det har jag. Ja, hur kändes det? Det kändes inget bra. Jag grät faktiskt. Du grät? Ja, jag var helt slut. Det var ingen rolig känsla. Nej, var det på något lopp du sprang? Ja, på Lidingöloppet för 8 år sedan, 7 år sedan. Och du gick du i mål eller? Nej, jag fick bryta. Du fick bryta. Ja. Ja, hade du haft en Fenix-skiva på dig den dagen så hade du förmodligen inte behövt göra det. Mm. För den har nämligen en funktion som ser till att du inte väggar genom att den läser av hur mycket energi du har kvar. Alltså, du vill ju såklart gå i mål, men du vill inte heller gå i mål och ha en massa energi kvar, för du vill ju vara slut. Hitta den balansen är ju svårt, för man tar man i för mycket så väggar man, och är man för pigg när man går i mål, så då har man ju inte gjort sitt bästa. Ja, då kunde man ju varit bättre. Ja. Här har du en funktion då som talar om hur mycket energi du har kvar. Alltså, du får reda på att om du fortsätter ligga i det här tempot så kommer du klara att springa 5 kilometer till. Är det då 10 kilometer kvar av loppet så kanske man ska trappa ner lite. Alltså, så den hjälper en att disponera loppet. Exakt. Och du får också en procentsats, typ så här mycket energi har du kvar nu. Så att, väldigt bra guidning. Och det funkar? Det funkar. Ja, det låter ju nästan för bra för att vara sant. Ja. Jag testade det faktiskt på ett lopp i höstas. Jag har varit med och utvecklat funktionen. Ja. Så jag testade på Stockholm Marathon. Och det var riktigt bra att ha lite koll så här. För det är ju jättesvårt för många. Man får ju verkligen känna sin kropp om man ska veta var man ligger annars. Vi fick en fråga som vi fick in här. Hur stor skillnad gör solcellsladdningen? Ja, och det har ju väldigt mycket att göra med hur mycket sol det är. Det låter ju rimligt. Ja, så att jag ska säga att om solen skiner så gör det ganska så stor skillnad. Ja. Nu vågar jag liksom inte säga några siffror eller sådär, men jag skulle säga att det är i alla fall 10-20% skillnad. Mm. Men om inte solen skiner så gör det ju ingen skillnad. Ja. Så att jag kan säga så här att förr när man fick välja på solcell eller safir, då hade jag valt safir, för att i mitt fall så var det viktigare att ha en tålig skärm.
Men nu när man kan välja båda två så tycker jag att det är självklart att man ska ha solcell. Den plusar på det där. Den plusar på, definitivt. Det gör den. Och det ser man ju inte minst på Instinct-klockan. Där du får obegränsad batteritid. Ja, det är ju coolt, just för att du har solceller då. Nu, vi har ju gått lite uppåt här och de här blir ju lite rejälare och sånt där. Ja, men vi måste hur ju är visa... batteritiden? Ja, men precis. Men innan vi måste ju visa den specialfunktionen på Fenix 7X. Ja. Som inte de andra har då. Nej. Och det är då att den har en ficklampa. Här. Shit, ja. Ligger där. Så att när du har klockan på dig så lyser den framåt. Alltså, den lyser rätt skarpt. Ja, och den här kan du ställa i olika styrkor. Ja. Och det här måste jag säga, alltså, mer användbart än vad jag trodde. Ja. Jag trodde inte att det skulle vara så användbart. Men jag har kommit på så många tillfällen när jag verkligen behöver den. Man kan ju bara tänka sig alla gånger man tar fram mobiltelefonen för att lysa med ficklampan. Ja, det gör man jätteofta. Ja. Och ta nu till exempel när du ska lägga barnen. När du ska smyga ut från rummet och inte trampa på alla legobitar. Nej, men då tänder du lampan på klockan. Och så kliver du över legobitarna. jättesmart. Och sen så har de dessutom då lagt till funktionalitet på den här. Så att den lyser både vitt och rött om du hellre vill det. Jaha. Varför ska man ha det? Jo, för det blir som en säkerhetsgrej att när du är ute och springer så känner den av när du har klockan framåt och när du har klockan bakåt. Ja. Så när du springer framåt så lyser den vitt och när du för bak armen så lyser den rött. Ja. Så att det blir som en säkerhet för trafiken. Supercoolt. Vitt, rött. Ja. Inte på varje armtag, men kanske var tredje. Ja. Vitt, rött. Så då syns du. Cykelbanor, cyklisterna ser det. Ja, det är jättebra. Det är ofta man springer när det kör bilar. Mm. Och gärna på kvällarna när man har jobbat klart och ungarna ligger och sover äntligen. Ja. Och tassat ut mellan legobitarna och då är det bra att ha lite, synas lite. Ja, alltså det är väl en anledning till att välja den större modellen då. Den är jävla cool, den här färgkombon med, tycker jag. Ja, alltså jag gillar den. Jag fick någon sån här Star Wars-vibbar där. Ja, den här är ju vit och mörkblå. Och från början så, förra året så kom den i Fenix 6 mellanstorleken. Ja. Och då hette den ju Surf, så det här är ju tänkt, alltså det var lite surfinspirerat då med det vita och blåa. Ja, det är ju surf, ja, men den var så populär så att då valde vi att ta fram den även i den lite större storleken. Jättefri. Men den finns ju såklart i svart också för de som inte vågar. vi pratade om batteritid här. Och här är det väldigt svårt att säga batteritid för att det finns så otroligt många olika varianter men på dem. Jag säger så här, jag ska cykla Vätternrundan här. Då kan du ta vilken Då kan jag ta vilken inga problem. Jag ville veta bara. alltså här har du också då återigen så att du kan ställa in batterisparläge. Du har solcellerna, du har den här power manage så att du kan se hur mycket ström det går åt och så vidare. Du kan ta, som du säger, GPS-signalen lite mer sällan och så vidare. Så att det här är ju gjort för fler dagars race, liksom, är ju tanken. Ja, nej, det blir det ju inte. Men det räcker till. Men jag upplever väl kanske att man får ladda kanske varannan vecka. Mm. Varannan, var tredje vecka, lite beroende på hur mycket du använder den. Var tredje vecka om du inte kör på GPSen, kanske 10-14 dagar om du använder den normalt mycket. Det är ju inte speciellt farligt med tanke. Nej. Som en telefon som man laddar hela tiden. Och grejen är att den laddar ju fort. Alltså du behöver ju inte ladda den hela natten utan det räcker ju med en timme så har du ju laddat upp den igen. Och varför ska man ha en GPS-klocka här? Ja, varför ska man ha en klocka överhuvudtaget? Ja. Det är lite grann för att sammanfatta så tycker jag att det vi pratade om från början där så var det där med hälsoaspekten. Alltså man vill ju veta hur man mår, att man är aktiv och så vidare. Och sen så då när du får in de här med träningsfunktionerna så upplever jag att det blir lite grann som att ha en PT. Alltså det är någon som dels talar om för dig hur du ska träna, men den talar om för dig om du gör det bra. Och kanske ännu viktigare om du får rätt återhämtning, om du återhämtar tillräckligt mycket, länge och så vidare. Och sen så, alltså det blir lite grann som att någon som uppmuntrar dig. Har du haft en bra vilodag så säger klockan det. Mm. Bra, nu har du vilat idag. Mm. Du har påskyndat din åter... så att du liksom vet att nu är det dags att nu kan du träna igen. Mm. Så jag tycker att man, oavsett vilken nivå man är på, så blir det som en pepp och en... man blir uppmuntrad till att träna lagom mycket.
Jag kan bara skriva under på det. Jag har ju använt en del klockor förr, framförallt när jag tränar mycket. Och det är precis som du säger. Man började kanske med någon enklare, för man visste inte vad som skulle hända. Och sen så köpte jag en mer och mer avancerad och fick ut mycket av det när man väl lärde sig funktionerna och sattes in i det. Ja. Jättemycket bra coachning upplevde jag med. Så att, jag skriver helt under på det. Får jag lov att visa min favorit nu ens? Okej, vi kör på det. Det är okej. Ja. Hinner vi med? Ja, vi hinner med, säger de här. Vi har en fråga här först. Och nu ska vi se. Karin frågar, vilka intervall, tack för att ni förstår upp det här, kan man ställa in GPS-signalerna på? Och det var väl det vi var inne lite på innan, att man kunde ställa in dem på olika varje fall. Jag förstod inte frågan nu, ställa in GPS-signalerna. Jag undrar om det är, om jag tolkar rätt det här med hur ofta man kopplar upp, så om jaha, man har en gång i minuten. Eller vilken klocka man kan göra det på. I det här, de vi visade idag, så är det de här som du kan välja batterisparläge på. Och är det flera olika? Kan man ställa in det så här att jag vill ha att den skickar GPS-signal en gång i timmen bara för att kunna hitta hem om jag går vilse helt? Nej. För det heter väl så här brödsmulespår och sånt där pratar man om förr i varje. Ja, jag vet faktiskt inte om du kan ställa in dem exakt så i tid. Utan för nu klockorna har blivit så pass smarta nu för tiden. Och dessutom är det så att det är så många andra saker som drar ström än just GPS-mottagaren. Okay. Alltså om du kopplar upp den till din telefon, om du liksom lyssnar på musik och sådana saker. Så att det handlar mer om att sätta på och stänga av olika funktioner. Ja, okej. Okay. Så det är svårt att säga exakt. Att utan det finns tar man bort vissa funktioner så funkar det. Precis. Ja, men då och sen så finns det ju också då, alltså vi kallas ju för vad kallas det för, så här ultraläge och sånt. Så jag vet inte exakt hur sällan det blir. Och sen är det också så att, vi pratar inte om det, men de här klockorna har ju något som vi kallar för multiband. Och det kanske vi pratar om förresten. Även den här klockan har Instinct 2 har ju det, att du kan få mycket mer exakt GPS-positionering genom att den använder fler olika satellitsystem. Nej. Och det är ju mycket mer detaljerat spår när du är ute och tränar också. Ja. Och det är klart att tar du emot signaler från många olika system så drar ju det mer ström också. Ja. Så det finns många olika sätt att variera. Just att det blir mer, för det minns jag på mina klockor för antal år sedan. Då kunde man, här går stigen, men mitt spår var vid sidan om. För den hade liksom dratt lite snett och sånt där. Ja, men då har det blivit en mycket stor bättre skillnad på de nya klockorna. Nu fick vi fråga. Just det, hur mycket bättre är pulsmätningen på 7:an jämfört med 6:an? Ja. Och på handleden är på handleden pratar vi då, precis. Fint på baksidan det är svårt att säga hur mycket bättre, men jag kan säga att den är bättre för att vi har en ny pulsmätare på Fenix 7 jämfört med Fenix 6. Jag anser ju fortfarande att det är bättre, alltså vill man ha exakt puls med, alltså vid högintensiv träning, då ska man ha ett pulsband på bröstkorgen för att mäta antal slag per minut. Men då ska man vara ganska, om man vill ha riktigt exakt. Ja. Men pulsmätningen är definitivt bättre på 7 än på 6 vid normalpuls, om man säger så, eller medelpuls. Ja. Men kanske den högintensiva är den fortfarande inte helt exakt. Och nu fick vi en fråga om man åker längdskidor. Ja. Vilken klocka passar bäst? Utan om vi har med här så är det definitivt Fenix-klockan. Ja. Men du kan mäta längdskidor både i Venue och i Instinkten. Ja. Alltså den har en speciell längdskidaktivitetsprofil då. Så att det går att mäta längdskidor i alla. Men om du har de avancerade klockorna och kopplar ihop vårt pulsband som heter HRM Pro. Så får du dessutom ut skidkraft. Alltså hur kraftfullt du åker skidor. Så det bästa om åker längdskidor, det är en Fenix-klocka med HRM Pro. Ja. Då har du optimal mätning. Ja, coolt. Vilka grejer. Får jag berätta om min favoritklocka nu? Du kommer aldrig få göra det. Vi har ju även lanserat en klocka som heter Epix generation 2. Vi hade en Epix för många, många år sedan. Det en stor fyrkantig variant som var ganska charmig faktiskt. Mm. Men den här klockan är helt fantastisk tycker jag. Och då är detta som en Fenix 7, men den har en AMOLED-skärm.
Och tittar man här då så är det, jag använder ordet igen, krispig. En otroligt krispig skärm. Samma innehåll som Fenix 7 har. Alltså pekskärm, knappar, allting vi har pratat om här. Men en bättre skärm. Ja, den är grym den skärmen. Alltså, färgåtergivningen är helt galen. Jag tycker själv också att den är oerhört snygg i vitsilver. Mm. Det är min favorit. Och då undrar klart folk så här. Ja, men varför ska jag köpa en Fenix 7 då? Ja, man köpa en Fenix 7 då? Det finns en anledning. Ja. Fenix 7 har bättre batteritid. Skärmen drar mer. Och den här har inte solceller heller. Nej, nej. Så att du får ingen extra batteritid i den. Men innehållet är detsamma som mellanstorleken på Fenix 7 då. Ja, okay. Den finns bara en storlek. Ja, den är jättefin. Men den är jag väldigt förtjust med. Nu fick vi en jättebra fråga tycker jag. Mm. Är alla klockor kompatibla med pulsband? Inte alla klockor är inte det, men nej, de flesta är det. De vi har här? Ja, den här är jag tveksam på, tror inte det. Men nej, ifrån Venue i alla fall så är det det. Ja. Sen så kan du inte använda alla funktioner i pulsbandet i alla klockor. Alltså vi har ju olika pulsband, olika avancerade pulsband. Nej, så den här stockfunktionen kanske inte skulle funka. Nej, precis. Om du har ett HRM Pro pulsband så kan du inte få ut stock eller vatten i en vän och så vidare då. Men du kan koppla pulsbandet till dem. Mm. Men jag tror å andra sidan att den som väljer en sån klocka tror jag inte är intresserad av högintensiv träning. Kunden är tänkt som... Ja, precis. Vilken klocka har alla pulsbandsfunktioner? Då är det Fenix-klockorna och Forerunner 945. Sen har vi en klocka som heter Forerunner 745 också. Mm. Men den har inte alla pulsband eller det här skivkraften. Gud vad jag är glad att du är med mig här. De här frågorna hade jag inte kunnat svara på själv. Nej. Ja, men vad bra. Ja. Nej, vi har gått igenom alla nu, va? Jag tror att vi har vi missat någonting här, Jens? Nej, jag tror inte det. Och frågor har vi fått jättemånga. Ja. Det har varit jätteskoj. Nej, men då... Ja, men får jag visa en bara sista? Apropå det här med... Ja, men jag känner att jag vill visa detta. Apropå det här med att man ska känna sig fin och så också. Byta armband. Här har vi då en Fenix 7 som är sportig men ändå lite fin. Men så vill jag ju känna mig lite extra fin. Då finns det ju både läderarmband till den. Och ska du gå på fest så sätter du på guldlänken. Och då blir ju hela klockan i guld. Alltså det här är ju som att ta på sig ett smycke, tycker jag. Och det går på en sekund att byta där. Ja, det är så lätt att byta. Men det är ingen risk att man tappar liksom armbandet när den... Nej, aldrig varit med om. Jag byter ju armband hela tiden. Ja. Enda risken är att man råkar gå till simhallen med läderarmbandet. Ja. Det är ingen höjdare. Nej, det blir inte så bra. Då får man ha ett silikonarmband liggande i simväskan. Men det går att simma med metalllänken. Ja, det har jag gjort flera gånger. Ja, det har inte varit några problem. Större muskler på den armen. Ja, och det ser lite, fint ut också. Ja, men jättebra. Stort tack Ida för att du kom hit. Tack så mycket. Och tack alla som har tittat. Hoppas det var givande och intressant. Ni är välkommen tillbaka senare. Vi kommer ha fler livesändningar. Och det är bara att hålla utkik på nätet när det dyker upp. Och det kommer även fler modeller här ju under våren. Utav klockorna? Ja, nej, kommer det fler modeller under våren? Jag läste fel. Jaha. Nej, alltså nu har vi ju haft ett jättestort produktsläpp här med nyheter. Sen så kommer det alltid komma nyheter såklart. Mm. Men ingenting som vi... Inget som är klart. Som är i pipelinen just nu. Utan nej, det här räcker väl rätt långt tycker jag. Det var ju jättemycket nyheter. Om man tänker på hur det varit de sista åren med covid där, när det inte har kommit så mycket. Ja. Och nu kommer det fler frågor precis när vi skulle avsluta här. Är Fenix 7 kompatibel med pulsband från andra märken? Vågar inte svara på det, men den frågan vågar jag faktiskt inte svara på rakt upp och ner. Alltså, nej. Och jag passar på den också. Klockan pratar ju både blåtand och ant plus. Mm. Så att det kanske, men... Ja, för man kan ju koppla upp ibland till så här... gymmaskiner och sånt. Ja, men olika, precis. Alltså det... Via både Ampus och Blåsa. Men nej, vågar inte svara på det. Då kom det inga fler frågor. Då tackar vi så mycket för idag. Ja. Tack ska ni ha. Tack. Hej, hej.